Vilken fin dag för en picknick, Anna. Ja, solen skiner och det är varmt. Jag är så glad att vi kom ut idag. Jag också. Naturen är så vacker här. Titta på alla blommorna runt oss. Ja, och fjärilarna flyger överallt. Vad har vi tagit med oss att äta? Jag packade smörgåsar med ost och skinka. Vi har också lite frukt, äpplen och vindruvor. Det låter gott. Jag tog med kaffe i termosen. Bra. Vill du ha kaffe nu eller senare? Jag kan ta en kopp nu, tack. Varsågod. Här är din kopp. Tack, det doftar så gott. Vill du ha mjölk i kaffet? Nej tack, jag dricker gärna svart. Okej. Ska vi börja med smörgåsarna? Ja, jag är hungrig. Vilken vill du ha? Jag tar gärna den med ost först. Varsågod, här är den. Tack så mycket. Vad vill du ha? Jag tar en med skinka, tack. Varsågod. Smakar det bra? Ja, jättegott. Brödet är färskt. Jag köpte det på bageriet i morse. Bra val, Anna. Det är alltid godare så. Vill du ha lite gurka till? Ja, gärna. Det är fräscht på sommaren. Här är några gurkskivor. Tack, mums. Så krispigt. Vill du smaka på äpplet senare? Ja, efter smörgåsen tar jag gärna frukt. Jag har också bakat kanelbullar. Åh, vad gott. De ser jag fram emot. Vill du smaka nu eller efter frukten? Vi kan spara dem till kaffet senare. Bra idé. Det blir en fin avslutning. Lyssna, hör du fåglarna? Ja, det är så rogivande. Jag känner mig verkligen avslappnad här. Jag med. Det här är vår bästa picknick. Ska vi gå hit oftare? Ja, vi borde göra det. Nästa gång tar vi med filt. Filten är bra mot gräset. Idag hade vi tur ändå. Ja, det är torrt och skönt i gräset. Har du solkräm på dig? Ja, jag smorde in mig innan vi gick. Bra! Solen är stark idag. Vill du ha hatt eller solglasögon? Solglasögon, tack. Det bländar lite. Här är dina glasögon. Tack. Nu ser jag bättre. Ska vi smaka på vindruvorna? Ja, de ser så goda ut. Varsågod, ta så många du vill. Tack. De är söta och saftiga. Jag gillar när de är kalla från kylen. Ja, det är perfekt på sommaren. Ser du barnen som leker där borta? Ja, de verkar ha kul. Det är trevligt med lite liv omkring oss. Ska vi spela kort efter maten? Bra idé. Jag tog med en kortlek. Vilket spel vill du spela? Vi kan spela Finns i sjön. Det var länge sedan vi spelade det. Det är roligt och enkelt. Okej, vi spelar efter fikan. Ja, vi kan börja när vi ätit klart. Vill du ha mer kaffe? Ja, gärna. Kan du hälla upp? Självklart, här är din kopp. Tack, det är lagom varmt nu. Vill du ha en kanelbulle till kaffet? Ja tack, det passar perfekt. Här är en bulle till dig. Den är mjuk och god. Du är duktig på att baka, Anna. Tack, jag tycker om att baka till oss. Ska vi ta med bullar till jobbet imorgon? Ja, kollegorna blir glada då. Det är alltid uppskattat med fika på jobbet. Ja, det blir en trevlig måndag. Hur länge vill du stanna här? Vi kan stanna en timme till, tycker jag. Det låter bra. Sen kanske vi promenerar hem? Ja, vi kan gå längs sjön tillbaka. Det är en fin väg med mycket skugga. Perfekt när det är så soligt. Titta, en hund som springer i gräset. Ja, den ser så glad ut.
Jag saknar att ha hund ibland. Kanske kan vi skaffa en i framtiden. Det vore mysigt med en liten hund. Ja, vi får prata mer om det. Vill du ha mer frukt? Ja, jag tar gärna ett äpple till. Varsågod. Vill du ha kniv att skära med? Nej tack, jag biter direkt i det. Okej, det går bra så. Vill du smaka på min kanelbulle? Ja, gärna. Vi kan byta en bit. Här, ta en tugga. Du hade rätt. Den är extra god idag. Kanske för att vi är ute i det fria. Ja, allt smakar bättre utomhus. Minns du vår första picknick i Malmö? Ja, vi satt vid havet och det blåste mycket. Vi hade varm choklad och frös om händerna. Idag har vi bättre väder i alla fall. Ja, sommaren i Sverige kan vara fantastisk. Det är därför jag älskar juli månad. Jag med. Långa, ljusa dagar och mycket sol. Ska vi ta ett foto tillsammans? Ja, det vill jag gärna. Jag ställer kameran här på filten. Läs stort nu. 1, 2, 3. Sådär, det blev ett fint foto. Vi kan visa det för familjen sen. Ja, de gillar att se våra utflykter. Ska vi smaka på jordgubbarna nu? Ja, jag älskar svenska jordgubbar. De är söta och saftiga nu i juli. Ska vi dela på sista jordgubben? Ja, det gör vi. Varsågod, du får ta första tuggan. Tack, här är resten till dig. Så gott, nu är jag riktigt mätt. Jag också. Det var en lyckad picknick. Ska vi vila lite innan vi spelar kort? Ja, vi kan luta oss mot trädet en stund. Det är skönt att bara sitta här och lyssna. Ja, vinden blåser mjukt genom träden. Jag är tacksam för den här stunden. Jag med. Tack för att du ville komma hit. Tack själv, Anna. Du gör allt så trevligt. Vi borde göra picknick oftare i sommar. Ja, och kanske bjuda med vänner nästa gång. Bra idé. Det blir roligt med fler runt filten. Nu börjar solen gå ner lite. Ja, det blir svalare men fortfarande skönt. Ska vi börja packa ihop lite sakta? Vi kan plocka undan skräpet först. Jag tar flaskorna och servetterna. Jag viker ihop filten och lägger ner kopparna. Glöm inte kortleken. Nej då, den är redan i väskan. Bra, då är vi snart klara. Tack för en fin dag, älskling. Tack själv, Anna. Jag älskar dig. Jag älskar dig också, Erik.